Den här genomgången kommer framförallt att handla om den här frågan som jag skriver här. Hur gör man för att rita en graf om man vet ekvationen? Exempelvis då har vi den här ekvationen att y är lika med 15x plus 30. Och det är samma som förra genomgången där det handlar om att åka taxi. Där 30 var framkörningsavgiften och 15 var att det kostar 15 kronor per minut har jag för mig att det var att åka. Och arbetsgången är då så här, för grafen såg ut så här. Så det här ska vi komma fram till. Men hur kommer man fram dit om man vet det här? Ja, arbetssättet vi ska göra då är att för det första, ekvationen måste vi veta. Efter det så gör man en värdetabell. Och efter värdetabellen så kan man rita grafen. Och jag ska visa hur det går till, hur man kan göra. Ekvationen har vi redan. Y var lika med 15x plus 30. Och efter det så skulle vi göra värdetabellen. Och värdetabellen brukar man skriva oftast så här som jag gjort här. Men det kan även ligga åt andra hållet. Så att man inte skriver kolumner utan man skriver rader och så står det x, y till exempel. Men jag gör den här varianten. Och det funkar som så att jag hittar på lite olika x. Jag skriver 4 stycken här, men man kan skriva fler eller färre. Men man måste göra några stycken i alla fall. Vi börjar testa. Ja, jag vill veta när x är 0. Vad blir y då? Och det som händer då är att jag tar den här nollan som jag hittar på. Jag vill ha med. Jag stoppar in den på x i formeln, i ekvationen. Så vi ska se vad som händer då. Y är alltså 15 gånger x som var 0. Plus 30. Och 15 gånger 0 det blir 15. 15 gånger 0 blir 0. 15 gånger 0 är 0. Plus 30. Då får vi 30 alltså. Och det jag kommer använda den här till nu det är att nu har jag fått koordinater som jag ska sätta in i koordinatsystemet. X är 0, y är 30. X är 0, ja då ska vi inte gå åt något håll åt sidan. Men vi ska gå 30 upp. Så där. Kommer jag sätta en punkt. Så ska vi göra det med några stycken här. Vi kan fortsätta. Vi tar 1, 2, 3 och 4 kan vi också ta. Så på samma sätt. Nu är ettan ska sättas in i formeln. 15 gånger 1 plus 30. 15 gånger 1 är 15 plus 30 är 45. Så vi sätter in 2. 15 gånger 2 plus 30. 15 gånger 2 är 30 plus 30 är 60. Vi sätter in 3. Samma sätt. Och då får vi 45 plus 30 är 75. Och så sätter vi in den sista. 4. Och vi får 60 plus 30 är 90. Nu har vi 5 par av tal här, x och y. Och det är 5 punkter som ska sättas in. Jag gör den större. Så. Den hade vi. 1, 45. 1 åt sidan, 45 upp. Och där har vi 50. Ja, då borde 45 vara där någonstans. Vi har 2 och 60. 2 steg åt sidan och 60 upp. Vi har 3, 75, 3 steg åt sidan och 75, 70 och 75 och 4, 90, 4 och 90. Sen kan vi dra en linje här när man ska göra grafen. Vi ska börja på där och så ska vi dra en rät linje och den här kan jag dra hur långt som helst. Så. Så går det till när man gör en graf. Man har en ekvation, något samband mellan x och y. Gör en värdetabell där jag hittar på olika x-tal, stoppar in i formeln, får ut y-tal. Sätter punkter, koordinater i koordinatsystemet och sen drar en linje. Och så har vi fått grafen.